utan att föregå exakt vad som har hänt det här flygplanet, så måste man ändå understryka att Frankrike och Egypten har aldrig haft så här nära relationer på väldigt länge. Det här handlar om vapenaffärer i 50 miljardsklassen. Och då räknar jag bara summan innan Frankrike nyligen sålde de här två stora stridsfartygen som egentligen skulle ha sålts till Putin och till Ryssland. Nu handlar det om 24 attackflygplan, två stora krigsbåtar plus ytterligare en fregatt. Ja, det här handlar om inte bara om vapenaffär, det handlar om ett strategiskt samarbete mot den islamiska staten. Frankrike har enligt uppgifter också av allt att döma hemliga soldater, hemliga kommandon också som arbetar i Libyen nu. Det här mellan Al-Sisi och president François Hollande har ett samarbete som helt enkelt har en enda gemensam fiende just nu. Det är den islamiska staten. Och för det är de redo att trotsa många terrorhot just nu.